rockartisten Robert Hurula, född 1979 i Luleå, har vunnit 3 grammisar sedan han inledde sin solokarriär 2014. Men medan musikern Hurula är känd och populär, så är konstnären Hurula inte alls lika känd. Och detta trots att han har hållit på med konst mycket längre än musik, enligt honom själv. Första gången i Karlstad? Ja, det är jättekul att vara här. Kan du berätta lite grann om den här utställningen? Det är 20 bilder du har med dig. Ja, den största delen av utställningen är från ett gammalt projekt där jag gjorde bilder på, har gjort bilder på bibelsidor faktiskt. Men det är ett jättelångt projekt som säkert sträcker sig 4 år tillbaka eller någonting sådär, som jag har hållit på med. Och andra halvan är nya grejer. Ja. Och vad är det för teknik? Det är mycket blandteknik har jag förstått. Det är någon jag har målat i olja och så är det mycket akryl och bläck. Och så är det 3-4 stycken som är linoleumplattor som jag har skurit i. Det är de teknikerna. Det är det som är närmast och finns till hands. Tekniken är inte så viktig egentligen. Så. Hur kan du ta oss igenom din skapande process lite eller? Jag vet inte vad jag ska säga. Till att börja med så brukar jag säga att jag har hållit på med konst mycket längre än musik. Och det beror på massa olika anledningar. Det är lättare att ta penna och papper än det att lära sig spela gitarr. Liksom. Så, och nu så handlar det mycket om att musiken är så mycket ord och låtar och ackord och melodier och så ska man ha en tanke och man ska kunna prata om allting. Så därför har bilderna varit en jävligt skön grej, att ett forum till att bara, här är bilder och man behöver inte säga så mycket för det gör jag i musiken. Är det så att du vill att bilderna ska komplettera musiken på något sätt? Ja, det hänger ihop jättenära för mig sådär, om det känns på samma sätt i kroppen för mig när jag har gjort klart en bild eller en låt. Så det är samma sak. Och jag skulle nog säga att de omfattar ungefär samma känslor. Sådär. Så om man vill ha mer ord till bilderna så kan man läsa texterna om man vill. Så slipper jag stå här och försöka stappla mig igenom vad det handlar om. Angående det, jag såg ju att det är många som kommer fram och pratar med dig. Vad säger de? Ja, men det är allt från folk som har varit på konserter och vill att jag ska skriva något i någon bok eller på en skiva eller så. Och jag är bara jätteglad att folk kommer hit för att det här är ju, jag har inte gjort så jättemånga konstutställningar, kanske 4-5, jag vet inte exakt. Så att det är lite ouppdrampad mark på något sätt. Så att jag är bara jätteglad att folk är här. Vill du fortsätta mycket med konsten eller? Ja, jag kommer det är någonting som jag har hållit på med ända sedan jag var liten och jag kommer nog fortsätta tills jag dör. Så att, och sen att ha ett forum för det på det här sättet är ju bara jättekul. Ja. Har du varit i Värmland tidigare? Jag har varit här och spelat på Nöjesfabriken 2 gånger och jag ska spela här i februari. Och jag jobbar ju med management autonom. Det är Pankan som jobbar på Nöjesfabriken är halva management. Så Karlstad är lite mitt andra hem på något sätt känns det som. Roligt. Tack så mycket. Tack så mycket.